Nej men se goddag och hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Intranet och Internettjänster. Jag heter Christian och tillsammans med min gode vän och kollega Jonas så ska vi se till att att du får en så bra tid som möjligt på den här kursen. Både jag och Jonas tycker att det här är skoj. och både jag och Jonas har hållit på och grejat med det här under lång tid. Så eh, det vi inte vet, det är inte värt att veta helt enkelt. Så, men eh, man kan ju ställa sig frågan, vad handlar den här kursen om då? Jo, eh, ni ska ju få reda på massvis med saker i den här kursen och de sakerna kommer att handla om serversidan vad det gäller webben. Eh. Som webbmaster så är ni ju väldigt duktiga på att göra till exempel webbsidor och så vidare. Så hela grejen med att eh, jobba på serversidan är ju egentligen inga nyheter överhuvudtaget för er. Så det är det som vi kommer att greja med i den här kursen. Vi kommer att titta på serversidan. Exempelvis kommer vi att sätta upp eh, olika webblösningar. Vi kommer att kika på hur databaser funkar. Vi kommer att sätta upp och använda oss eh, av eh, e på system. Vi kommer att kika ganska mycket på hur kommandotolken fungerar i ett eh, Linux-system. och eh, Nu säger jag lite för mycket här men eh, det kommer sen, jag lovar. <clears throat> eh, vi kommer att kika på hur man kan sätta upp de vanliga tjänsterna som man vill köra på en server och hur vi kan konfigurera dem. På det stora hela så kommer vi att kika på hur fungerar internet i stort och vad är det som gör att olika enheter kan kommunicera med varandra helt enkelt. I en servermiljö så använder man i dagsläget små virtuella maskiner. Och vad är det då? På samma sätt som du framför dig har till exempel en programvara som är en webbläsare eller en programvara som är en ordbehandlare så finns det naturligtvis även programvara som kan låtsas vara en dator. Och det är det som är våran virtualisering. Så i den här kursen så kommer vi att skapa oss virtualiserade datorer och på dessa virtualiserade datorer kommer vi att installera lite servertjänster och så vidare. Mer om det när kursen går på tror jag. så i stort då, the big picture vad det gäller den här kursen. Kursen består av fyra stycken moduler, fyra stycken delar. Och varje del innehåller massivt med föreläsningsmaterial och avslutas med en inlämningsuppgift. Om du har räknat rätt så är det jajamän fyra stycken inlämningsuppgifter som ska göras i den här kursen för att klara av den. Men vi kommer tillbaka lite grann till inlämningsuppgifterna om en liten stund. Fyra delar var det i kursen sa jag alldeles alldeles nyss. Vi kommer att börja med att titta på grundsystemet. Sen efter det så kommer vi att kika på webbservrar. Nummer tre handlar om säkerhet och olika tjänster vi kan använda oss av. Och den fjärde och sista delen i kursen handlar om något som heter Samba. Så, det är de fyra delarna som är i kursen. Om vi kikar lite närmare på vad de olika delarna innehåller. Så modul 1 handlade om att lära sig mer om grundsystemet. Det vi kommer att göra i den här första modulen är att skapa oss en virtuell dator med VirtualBox. Sen så kommer vi att kika på hur man får ordning på nätverk och så vidare. Två saker kan vi nämna redan nu. Virtualbox är ett open-sourcat väldigt bra program för att virtualisera datorer. Det finns en nackdel med Virtualbox och det är att den fungerar på Intel-processorer och AMD såklart då. AMD är ju Intel-kompatibelt helt enkelt. Men ni som har en nyare Apple-dator, en nyare Mac med antingen M1, M2, M3, M4, chip och så vidare. Ni kan inte köra VirtualBox. Det funkar inte att starta VirtualBox på en Mac. Om du nu tänker, åh shit, då måste jag slänga min mack i sjön som är så ny och blank. Det behöver du absolut inte göra. För mackanvändare så finns det en liknande programvara som heter UTM istället. Vi kommer att kika på hur UTM funkar också. I den här första delen av kursen så visar jag hur man gör i VirtualBox för att göra alla grejerna som vi ska göra. Installera och skapa oss en ny dator, en ny virtuell dator, hur man gör det i VirtualBox. Det finns för de som har nyare mackar även filmer där jag visar hur man gör precis samma sak på macken. Och då använder vi UTM-programmet på macken. Det kan dock nämnas det att VirtualBox är en stor och bra och välutbyggd virtualiseringsmotor. UTM är betydligt mer avskalad. Även om du har en Mac så titta på saker och ting som handlar om Windows-versionen. Alltså den som handlar om VirtualBox för i Virtualbox-filmerna så får du reda på hur saker och ting ser ut och lite mer saker du kan göra i en virtualiseringsmiljö. För i Virtualbox så kan du göra de flesta grejerna som man vill som administratör. Medan i UTM så är du definitivt mer begränsad. Det som är bra med UTM är att när du väl har fått upp din maskin då fungerar precis allting precis på samma sätt. Då är det ingen skillnad mellan om du kör Mac eller om du kör Windows. Så. En virtualiserad dator ska vi ta och skapa igång. Det tar ungefär 10 sekunder att göra en sån. Sedan ska vi installera ett operativsystem på den här virtualiserade datorn. Operativsystemet det är ju det stora programmet som håller koll på allting. Du är säkert van vid operativsystem som till exempel Windows eller Mac. I det här fallet så ska vi installera ett tredje operativsystem, ett operativsystem som heter Linux och Linux finns i många varianter. Den vi ska installera heter Debian, min absoluta favorit av Linux-distributioner. Vi kommer att, eller jag kommer i alla fall att visa filmer på hur du gör för att installera den virtuella maskinen både på Windows och på Mac och hur du installerar operativsystemet Debian i både Windows och Mac. Alla andra filmer som finns i den här kursen, hur man installerar sig en webbserver eller sådär, alla sådana grejer är precis likadana då spelar det ingen roll om du har Windows eller Mac. Tills den punkten vi har fått startat upp, våran virtuella Debian-maskin, så spelar det ingen roll vilket operativsystem som finns utanför, så att säga. Då är vi i det operativsystemet. Så, andra modulen i kursen. Nu har jag pratat mycket om den första. Andra modulen i kursen handlar mycket om tjänster man kör i bakgrunden. Eh, lite olika sätt att uppdatera programvara på den. Vi kommer framför allt i den här andra delen att eh, fokusera på webben. Eh, vi kommer att installera en webbserver, vi kommer att installera stöd för POP, vi kommer att installera stöd för databaser och mycket, mycket annat. Tredje delen, där handlar det mycket om eh, någonting som heter DNS och e-posttjänster och så vidare. Kommer att kika på hur man kan eh, höja säkerheten på sin server ett par snäpp också. Vilket leder oss fram till den fjärde och avrundade delen i kursen. I den fjärde delen av kursen så ska vi som sista uppgift installera någonting som heter Samba. En fildelningstjänst skulle man kunna säga. Så Samba är det som vi ska installera. Nu finns det en liten detalj om just Samba. Boken tar inte upp Samba överhuvudtaget. Så nu snackar vi lite AI på riktigt. Det är upp till dig att ta reda på den information du behöver och med hjälp av den informationen som du har hittat sätta upp en fildelningstjänst av typen Samba på din dator. Det du ska göra i den här uppgiften är ju såklart att dokumentera hur det gick till och vilka kommandon du skrev och så vidare. Så, det där var inlämningsuppgifterna i kursen. Eh, eller det där var, vad kursen innehåller. Nu kommer vi till inlämningsuppgifterna. Det är fyra stycken till antalet. Eh, Installera Debian i en virtuell miljö, det är den första. Installera webbserver är det den andra handlar om. Den tredje ska man göra saker med DNS och den fjärde är det Samba. Eh, varje uppgift här, det är fyra stycken, varje uppgift då kommer du att få ett antal frågor. Låt oss säga att det är sju stycken frågor på den här första, eh, första invändningsuppgiften. Eh, de första fem frågorna kanske är G-frågor. Om de fem frågorna är bra så har du ett G på den labben. Sen finns det kanske två frågor till och de två frågorna är på VG-nivå. Om du gör alla dem också, låt oss säga att det är fem G-frågor och två VG-frågor och du har gjort alla, vad blir det? Sju stycken. Då har du ett VG på den där uppgiften. Sen kommer nästa uppgift. Installera webbserver. Återigen, det kanske är fyra frågor på G-nivå och två frågor på VG-nivå. Du gör allihopa och då har du ett VG även på den där. Så alla uppgifter fungerar på det sättet att det först kommer en drös frågor som man ska ha gjort för G-nivå. Och sen så kommer det en eller två eller tre till som man ska ha fixat för VG på den här uppgiften. Om du har gjort tre av fyra stycken vägen, så har du ett VG på kursen totalt. Skulle du ha G på alla uppgifterna så har du ett G och har du VG på en utav dem så har du också ett G. Tre av fyra stycken VG ger dig ett VG på kursen i stort. Sådär, nu börjar ni bli vana vid det här med handledning skulle jag gissa på. Det fungerar precis på samma sätt i den här kursen som det du är van vid. <hör> Vi har ett forum. Använd forumet. superduper bra med forumet. Tisdagar och torsdagar är det eh, handledning respektive kursäng. Dyk gärna upp på kursängerna med headsetet och kameran så blir lärarna glada barn. Och eh, som vanligt på tisdagar, är det så att du har frågor, skriv gärna upp i den här listan eh, vad det är du undrar om så kanske vi hinner och förbereda något, vad vet jag. Sådär, den här kursen till skillnad från alla andra kurser. Nej, den här kursen precis som alla andra kurser har ett schema. Schemat ligger här på Canvas och där kan du se alla tider och sånt där som gäller. Jag har i schemat pluppat in rekommenderade inlämningstider för de här uppgifterna. Vi kan ta, <kör> Sorry. Vi kan ta det där också. Alla tider för inlämningar i den här kursen är rekommenderade tider. Om du lämnar in en uppgift en vecka tidigare än rekommenderad dag, då vet du att du ligger jättebra till i kursen. Om du lämnar in en vecka efter rekommenderade datumet, då vet du att du behöver lägga på ett litet litet kol för du ligger lite efter i kursen. Deadlinesen är inte hårda. Deadlinesen är mer en pekpinne så att du ska veta hur du ligger till i kursen. Om du ligger bra till eller behöver öka lite grann. tror det var det och om schemat, enda tiden som sagt, som är hård är ju den dagen när kursen slutar och då vill du antagligen ha färdigt den här kursen ändå. För sen så kommer ju andra kurser och så vidare och de kan ju också behöva lite kärlek eventuellt. Så i den här kursen så följer vi skapligt väl en bok. Den här boken är dessutom rätt så bra om jag får säga det själv. Mastering Linux system administration. Priset igår i alla fall var 445 kronor på Adlibris. Så den här boken är bra att ha. Vi kommer inte att... Det är ingen så att säga tänta på boken. Men den här boken är bra att ha i brevlådan. Ofta så vill du slå upp någonting och, och då är det väldigt, väldigt bra att ha den boken. Kanske inte i brevlådan, mer i bokhyllan. Och då är det väldigt, väldigt bra att ha den boken nära till hand så du kan slå upp hur det där funkar. Men eh, vi kommer inte använda den här boken som vi gjorde på VUK-kursen till exempel. För på VUK-kursen, den webbutveckling åt kursen den är du verkligen liksom så här vi följer kapitel för kapitel så gör vi inte i den här kursen, men det är en väldigt, väldigt bra bok att ha i alla fall. Du kan få reda på saker och ting via boken eller via internet är jag helt säker på. Så där, om vi ska lyfta blicken en lite, liten aning så vad ska jag säga om kursen Internet-intranettjänster. Det är en jättekul kurs. Jag vet sedan tidigare år att det finns ett litet, litet moment i den här kursen som kan ställa till det. Och ofta gör det också faktiskt. När du har installerat din virtuella maskin så vill du ju att den ska få tag i nätverket. Du vill kunna surfa någonstans, kanske inte surfa från din virtuella maskin men i alla fall surfa till den. Du vill kanske logga in på den eller något. Du vill ha nätverk på din virtuella maskin. Jag hade jättegärna berättat för dig hur du ska göra, var du ska klicka för att få nätverk. Men jag kan inte det. Det finns ingen magisk knapp i vare sig VirtualBox Box eller UTM där det står fixa nätverk. Det finns ingen sån knapp. Hur man gör nätverk i Virtualbox i din virtuella maskin beror sig på omständigheterna där du använder din maskin. Jag har gjort en film om det där också och den kan vara rekommenderad att se. Låt oss säga att du alltid sitter hemma och du har en vanlig sån här hemrotor och då gör man på ett sätt. Om du å andra sidan kanske gör ibland hemma och ibland hos någon kompis, då är det något annat sätt. Om du ibland är hemma och ibland på en arbetsplats som kanske har något så här låsning på datorer så att inte alla datorer kan komma in, ja, då är det på ett tredje sätt. Så det finns en del olika sätt som man får nätverk på helt enkelt. Det brukar vara det som är det stora problemet i den här kursen, att få nätverk på det på sin virtuella maskin. <laughs> så jag har gjort en film om, om det där. Där kan du se och kanske själv bestämma dig för vilken situation som passar mig bäst. Vilken är det vanliga sättet som jag brukar göra skolgrejer på och kör på det helt enkelt. Så det finns tyvärr ingen stor knapp där det står fixa nätverket och så fixar sig allting. Med det sagt så brukar den här kursen vara uppskattad och det är en ganska kul kurs också faktiskt. Man får lära sig jättemycket om hur prylar funkar bakom ytan och det där låter ju som en ganska bra tid tycker jag. Så nu har jag pratat skit länge, det ska jag försöka att inte göra. I alla fall, jag och Jonas hälsar dig mycket, mycket välkommen till den här kursen och eh, när den sätter igång här om en vecka ungefär så ses vi i forumet och på kurshäng och handledningar också. Skriv bara upp dig när du, när du vill ha handledning så vet jag det. Okidoki, ha det jättegott! Hej på svejs!